Hej, har ni Whams nya singel? Whams nya singel? Men inte han... Jag menar, har inte de slutat? Slutat? De har ju bara släppt en enda singel än så länge. Jaha, hur menar du nu? Alltså, de har ju släppt en massa singlar. Ja, de tryckte ju inte upp bara ett exemplar förstås. Har du någon singel eller? Jag ska se vad vi har på lagret. Du, jag tar gärna en sån där compact disc skiva om ni har. Min storebrorsa äger en CD-spelare. Grattis! Wake me up before you go.